Och välkommen till TV Arken. Och vi är här i studio med pastor Gunnar idag också för att prata om rättfärdighet. Han undervisar då från sin bok som han har skrivit, den här, Ditt liv, en fråga om rättfärdighet, som Gunnar har skrivit utifrån en uppenbarelse han har fått från Gud om det här ämnet. Och vi har ju haft en del program nu, eller delar då, där Gunnar har gått igenom olika delar av rättfärdighet. Och just nu så ska pastor Gunnar gå in på det här med helgelse och rättfärdighet. Pastor Gunnar, välkommen. Tack så mycket. Ja, det här är ju liksom två stora liksom termer så att säga, som man använder i kristenheten och i bibelordet. Och rättfärdighet är liksom är en gåva. Så den är given av nåd, det vill säga gratis. Den gör att man blir förvandlad från det att man liksom har varit en syndare genom arvsynden och genom att det syndafallet. Så alla människor blev syndare sen. Så kommer rättfärdigheten genom Jesu död och uppståndelse, försoningsverket, att bli en gratis gåva till den som tror på honom och vad han har gjort. Och då när man har fått rättfärdigheten på det här viset, så kan man sen se att rättfärdigheten kommer att bära frukt. Eftersom det här är en kärleksgåva från Herren, så kommer man känna att man gensvarar genom att man börjar leva så som han vill. Inte för ens egen del, för det behöver man inte, för man är redan rättfärdig och redan godkänd. Men som till Guds ära. Så att nu om man lever ett rättfärdigt liv, så är det för hans skull. Och han ska bli ärad genom det som man lever. Så att det här är, och drivkraften till det här, allt det här som handlar om livsstil och livsföring, drivkraften är kärlek. Guds kärlek har träffat en och man älskar tillbaka. Och det här ska vi se i andra Korintherbrevet 5, och 14 och 15. Där står det alltså så här att Kristi kärlek tvingar oss, eftersom vi tänker så. En har dött för alla, alltså har de alla dött. Och han har dött för alla på det att de som lever inte mer må leva för sig själva, utan leva för honom som har dött och uppstått för dem. Nu läste jag antagligen från 1917 års översättning. Ja. För att jag råkade ha den i boken. Men vi kan läsa här, alltså, i folkbibeln står det så här: till Kristi kärlek driver oss, eftersom vi är övertygade om att en har dött i alla ställe, och därför har också alla dött. Och han dog för alla, för att de som lever inte längre ska leva för sig själva, utan för honom som har dött och uppstått för dem. Och därför så känner vi inte längre någon på ett ytligt sätt. Även om vi har lärt känna Kristus på ett ytligt sätt, så känner vi honom inte längre så. Alltså, om någon är i Kristus, så är han en ny skapelse. Och det gamla är försvunnet. Alltså, om vi någon är i Kristus, så är han en ny skapelse, och det gamla är förbi. Se, det nya har kommit. Det här blir vanskligt det här när man har flera översättningar. Liksom. Nu plötsligt hamnar jag i att läsa mer automatiskt vad det som stod liksom i 17 istället. Och det här har man en sån tydlig text, alltså. Så att om man är i Kristus, så är man en ny skapelse. Så man behöver inte försöka bli en ny skapelse, man är en ny skapelse. Och det gamla, alltså syndaren som man var, det är förbi. Och det nya, det har kommit.
Så det är redan här. Så man har det redan. Man är redan det som man förut försökte bli. Men nu satte man tro till vad Jesus hade gjort. Och då blev man omedelbart det som man försökte bli. Genom att bara tro på honom. För han gav det som en gåva till mig istället. Han vann min rättfärdighet och sen gav han den till mig. För när man tror på honom och tar emot det så flyttar han in. När man öppnar för honom så flyttar han in. Och då det här mörkret som är i innerst i centrum av människan, i anden som är mörk, blir till ljus. Ja, det är en annan aspekt av det så att säga. Som också är sann. Alltså att han kommer med sitt ljus och det ljuset tänds i vårt inre när han kommer genom sin ande flyttar in i våra hjärtan. Men när man ser på rättfärdigheten betyder det liksom godkänd. Det vill säga att ditt liv är godkänt. Och det beror på att du har fått hans liv. Och du har fått det liv som är försonat med Gud. Det vill säga han har redan dött i ditt ställe. Straffet för din synd är redan betalt. Och när han uppstår så är det liksom för att saken är fullbordad. Och nu är du i det nya livet godkänd av Gud. Så att säga, du är redan klar med att vara liksom den som räcker till och den som duger i Guds ögon. Så du startar ditt liv med att du duger. Det är inte så att du ska försöka leva så att du duger så småningom. Mm. Utan du duger redan från början. Mm. Och det där är liksom det är lite konstigt, men det är liksom så det är. Men det som är drivkraften till det här livet som vi håller på att prata om här nu, det är kärlek. Det är Kristi kärlek som driver oss, Store. Precis i början här, 14, alltså. Kristi kärlek driver oss. Så man undrar liksom, vad är det som gör att en kristen vill leva som den lever, gör som den gör och så här. Vad är det? Ja, sanningen är hela tiden, det är Kristi kärlek. Något annat är inte Kristus liv. Så att om du liksom börjar undra så här, lever den här personen ett kristet liv? Då, och du undrar över det så kan du se, vad är det som driver den? Är det kärleken till Jesus som driver den människan att göra det den gör? Och gå på den väg som den går? Att uthärda det som den uthärdar? Är det kärleken till Jesus som är orsaken till det? Om det är det, då är det ett kristet liv som den här personen lever. Om det inte är så, då är det inte ett kristet liv, oavsett hur bra det ser ut. Så att man kan säga att motivationen till att leva ett kristet liv kommer inte bara från liksom hur bra det ser ut, utan är frågan om, gör jag det här därför att jag älskar Jesus? I så fall, älskar jag Jesus, då är jag med och bär på det här livet som är hans egentligen, men som har blivit mitt. Det är godkänt. Och när jag för in det så räcker det så att säga för att jag ska få evigt liv. Så att det här liksom min tro på Jesus ger mig evigt liv. Därmed lär jag rättfärdig och godkänd. Så när jag fick den här liksom upplevelsen av att jag läste liksom att det stod att det var ingen rättfärdig som fanns, inte en enda. Mm. Och sen så märkte jag att mycket förmår en rättfärdig mans bön när den bes med kraft. Så var det sorgligt liksom på något vis. Först tänkte jag, jaha, så om jag hade varit rättfärdig, men nu finns det ju inte en enda rättfärdig, men om jag hade varit rättfärdig, då hade jag kunnat be en bön med kraft så att människor till och med kunde bli levande, de som var döda. Ja. Men nu så går inte det eftersom jag inte är rättfärdig, för det finns inga sådana. Och därför så sitter jag här och bara får liksom sörja över att ingenting går att förändra. Allting är precis som det är och det är helt hopplöst. Och så där såg det ut ända tills jag upptäckte liksom att han hade gjort mig rättfärdig alldeles gratis genom tron.
Den kärleken som jag då fick från honom, den är drivkraften till det liv som jag valde att leva sen. Alltså jag ville följa honom, ville ära honom, jag ville göra hans vilja. Jag ville lyssna till hans röst och följa de instruktioner som han gav mig. Och när jag gjorde det, liksom, då var det liksom för att jag ville visa att jag älskar honom tillbaka också. Så han som hade gett mig allting. Så det där var liksom, kan man säga, livets orsak. Och därför så tänker jag ibland så här att när folk håller på och gör en massa saker och så tänker de att nu ska Gud gilla mig, eller nu tycker han att det här är bra. Så tycker jag att det är jättekonstigt bara, för så fungerar det inte. Det fungerar så att Kristi kärlek, den driver oss. Alltså att vi har mött Kristi kärlek. Det är det som driver oss till att göra det som är hans vilja. Annars blir det ingenting av det här. Liksom. Det blir inte värt någonting. Så om Kristi kärlek driver oss, ja, eftersom vi är övertygade om att en har dött i alla ställe, och därför har också alla dött. Och så står det vidare att han tog... Jag måste se vad jag pekar på för någonting. Inte där, inte han dog för alla, utan det. Kristi kärlek driver oss. Det är 14 versen. Eftersom vi är övertygade om att en har dött i alla ställen, och därför har alla dött. Och han dog för alla, för att du som lever inte längre ska leva för dig själva, utan för den som har dött och uppstått för dig. Så att det här liksom får sig, konsekvensen är att du kan inte längre leva likadant. Du måste leva för någon annan än dig själv, eftersom du redan har fått det livet som du ville ha, utan att du hade gjort någonting. Du fick det gratis. För mig så tog det lite tid innan jag fick den här uppvakningen. Ja. Och blev smältad av Jesu kärlek. Ja. Men den var ju där hela tiden, men jag förstod inte. Nej, så är det alltså. Ja. Det tar, var det liksom, så för dig också? Tid, liksom, på ett sätt. Alltså, det har någonting med mognaden att göra. Alltså, att man, plötsligt när man håller på, så man hör och man läser. Och plötsligt så börjar man se vilken kärlek han har visat den. Så det liksom, det växer på en efterhand. Och så ser man det. Och då förlöser det Helges liv. Mm. Då blir inte det bara liksom något man pressar sig till, utan det är någonting som man bara vill, helt enkelt. Alltså det är liksom så, det är självklart att man skulle vilja det, eftersom han har gjort det han hade gjort för mig. Och så för var och en också. Så här är det här att han gjorde det för oss alldeles gratis, och vi vill nu leva för honom. Vi väljer att leva för honom. Så när han får lärjungar, så är det inte så att han har tvingat de här lärjungarna att vara hans lärjungar och pressa dem så här: du måste vara min lärjunge nu, för nu jag har ju gjort alla möjliga saker för dig, du måste vara min lärjunge. Och så låter de sig övertalas på något sätt, och så att vara hans lärjungar. Men så ligger det inte alls till, utan han gör det här ju för att han älskar oss. Och vi börjar leva ett annat liv som är ett sånt liv som är välbehagligt inför honom. Något som han vill att vi ska göra. Det gör han liksom därför att vi liksom älskar honom tillbaka. Så det är liksom ett fram och tillbaka, den här kärleken går hela tiden. En ström liksom utav det som är orsaken till att vi lever som vi lever. Eller väljer det liv som vi lever i nu. Så väljer vi att gå till hållet som Herren vill gå. Och det där, det känns inte längre som någon tvång. Och det känns inte heller som någon press som vi själva måste lägga på oss och liksom tvinga oss till någonting så här som vi egentligen inte orkar med. Utan det, alltihopa handlar om att vi älskar tillbaka. Vi orkar det hur mycket som helst just därför.
Att ingen säger till en människa som man älskar eller barn som man älskar så här, och det är jobbigt att älska det jag, men jag gör ändå, jag försöker liksom så här. Att, så är det inte, kärleken är inte någonting som man försöker, kärleken är inte något som man gör, man kan inte låta bli det helt enkelt. Och det är liksom det, och det är därför som det är så vacker sak, det är osjälvisk kärlek. Det är så liksom sann kärlek det och så. Så därför så älskar man göra de här, just de här verserna här i femte kapitlet det andra. Och så, och det står så här att om jag så var hur märklig som helst och konstig, men i 17 versen står det, alltså om någon är i Kristus, då är han en ny skapelse och det gamla är förbi, se något nytt har kommit. Alltså om jag nu är där i honom därför att jag har satt tro till honom, så är det gamla förbi. Så mitt gamla liv är över. Och istället så är det nya livet som har kommit. Och det går att leva ut det. Så Herren har kallat oss till den här fantastiska tjänsten att leva ett nytt liv. Och sen har vi evigt liv ju också. Du, det står ju mängder om det här i Romarbrevet också. Inte minst det här med Romarbrevet 6. Jag ser att det är från 17 verserna framåt. Där står det ju liksom om det här ytterligare. Ni ska ta och slå upp det och titta där på kapitel 6. Romarbrevet 6. De här kapitlerna har ju olika nya teman, eller ska jag säga. Och det här temat i det här kapitlet är alltså dels det nya livet och dels frihet ifrån synd. Alltså att man känner sig frihet. Ska se frihet. Synden, alltså frihet ifrån synd, det är liksom en rubrik som jag skrivit till på den här. För det nya livet är ju liksom inte ett bibelord, utan det är liksom en vägledning som översättarna har skrivit dit. Och jag har valt att skriva frihet från synd istället. För jag tycker det är bättre än det nya livet. Men det kan man ju ha kanske olika meningar om. Så det är ditt förslag på vad det egentligen borde stått där? Ja, det är det som jag förslag på, att det är det som är innehållet. Och om man läser från sjätte versen där i det här sjätte kapitlet. Då står det, vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp ska beröva sin makt, så att vi inte längre är hans slavar under synden. Så att vi inte längre är slavar under synden. Det behöver inte skriva hans slavar, det räcker med han. Så att där så är det, så den gamla människan är det som har blivit korsfäst i Kristus, så att den inte kan komma loss ifrån det här, utan den har förlorat sin makt. Och då är inte vi längre slavar under synden. Det är den som är död. Han är friad ifrån synden. Och jag tycker att man får hela in den här liksom andliga sanningen på något vis så tydligt. När det står så här liksom hur det har blivit med det ena och det andra beroende på att du och jag har satt vår tro till Jesus och blivit frälsta och fått evigt liv. Och syndens makt är bruten. Därför att nu har blodet blivit utgjort till försoning för all synd. Så att därför så har vi blivit lösta ifrån den. Och så står det lite längre ner där i 10:e versen. Ty hans död är en död från synden en gång för alla. Men det liv som han lever, det lever han för Gud. Så, och så ska det också vara för er själva. Ni är döda från synden och lever för Gud i Kristus Jesus. Synden ska därför inte råda eller härska i er dödliga kropp, står det. Så att ni lyder dess begär.
Så att nu har det blivit så att du har, fastän du har en kropp som säger den är dödlig, det vill säga att den kommer liksom att dö. Och om man kommer tillbaka tidigt, liksom, så att säga, tidigare medan vi fortfarande lever här, så blir vår kropp uppslukad liksom, utav livet. Så att livet, den dödliga kroppen, den blir uppslukad av honom när han rycker upp oss i den himmelska sfären. Där blir vi också förvandlade. Då blir vi förvandlade, kan man säga. För att det är liksom det livet som han ger oss, det är det som liksom tar över från det livet som vi hade på jorden. Mm. Och här står det liksom att synden ska därför inte härska i er dödliga kropp. Så att ni lydes begär. Ja. Och så där långt kan vi kanske komma på den där biten nu då, med liksom döden och synden. Vi har vana vid att leva i en värld där synd och död liksom hänger ihop så väldigt mycket, och det är det som dominerar i världen. Nästan allting handlar om det här, att någon har dött och folk har syndat på olika sätt och skadat varandra, hotat varandra liksom, och plågat varandra så här. Och synden, en av syndens konsekvenser, är också liksom att sjukdomar för våra kroppar, vi drabbas av sjukdom. Och det är någonting som har kommit efter syndafallet. Och det är inte personlig skuld, så att säga, i allmänhet till sjukdom, utan det är helt enkelt så att den sjukdomens liksom, vad kan vi säga, drivkraft eller vad säga, orsak finns i själva liksom den fallna skapelsen. Så att det här, man kommer inte liksom hit och tänker att om jag gör det och det nu så blir jag liksom sjuk. Va? Och det är klart att om jag sitter ute liksom, naken liksom, i vintern över natten, så riskerar jag att jag får någon sjukdom. Eller att jag mår dåligt, eller kanske dör, eller förfryser mig eller något sådär. Ja. Det är en annan sak. Men andra sjukdomar, de kommer ju inte därför att vi har liksom gjort någonting. Alltså. Om du är dum nu, så då får du en sjukdom. Så. Men Gud gör ingen sjuk. Nej. Utan vad han gör är att han helar dem. Ja. Så att det här är en del av det som är konsekvensen av synden. Och det vill man ju att världen ska veta. För världen går ju och säger att vi vill synda och vi vill att ni ska bekräfta att det är normalt och att det är lagligt och att det är inte något fel och vi ska ingen skam över att vi synder. Men Bibeln säger att du behöver inte synda, bara ta emot Jesus så blir du fri ifrån synden. Ja. Och det vill vi ju att folk ska veta. Ja, det vill vi. Ja. Så att det, utan så här, fördömelse. Visst. Mm. Och det där, och man får vända sig vid också att det liksom, när man ska säga att man egentligen är fri från synden, så säger Bibeln att man är död från synden. Man har blivit separerad, så att säga, man är från synden. Så att skilsmässa liksom, beskrivs ibland som död. Så så att den som är död från Gud, den är skild från Gud. Mm. Den som är död från djävulen och mörkret är skild från djävulen och mörkret. Så död betyder skilsmässa. Så därför när vi läser så här som att då så stod det i den här versen, vi ska se vad den är, synd. Är det synden ska därför inte regera? Vad sa du? Synden ska därför inte regera. Ja, så var det kanske. Det var i 12 versen, ja. Synden ska därför inte regera i er dödliga kropp så att ni lyder dess begär. Men innan där står det att så ska ni också ser på er själva. Ni är döda från synden och lever för Gud i Kristus Jesus. Ja. Så här ska du se på dig själv. Att du är död från synden. Alltså, det här är fascinerande. Liksom. Man kan tänka liksom att man kan liksom informera sig själv att man har dött bort ifrån synden.
Alltså synden har liksom inte längre makt med en. Så ska jag se på mig själv. Jag måste vänja mig vid det, kan man säga. Det är inte liksom det vanligaste man tänker så här att jag har löpt bort ifrån synden. Utan man har en massa andra kämpiga liksom åsikter, vill jag säga, känslor kring det här. Att bli kallad in i ett annat främmande liv som man egentligen inte liksom riktigt är bekant med. Man känner inte ens beskrivningen, känner man igen. Är det här du? Alltså, är det så här du är? Alltså, så känns det ju inte först. Och så småningom så börjar man komma in i det, så man börjar känna av att på det här sättet är det liksom. Och jag känner att det liksom är häpnadsväckande vad Gud har gjort med oss. Alltså hur han har kunnat förvandlat oss på det här viset. Verkligen. Så det är en glädje och en trygghet och liksom utan like. Det är den som är död som är friad ifrån synden. Så det. Mm. Man tänker, vad är det för sig? Måste man dö nu för att bli fri från synden? Ja, visst. Den som är död, alltså skild från synden, som är fri från den. Och det är bara att man, om livet är det här som vi pratar om mycket, så här, om liv betyder förening, så betyder död skilsmässa. Så att om man skiljs från någonting dåligt så är det bra. Om man skiljs från någonting bra så är det dåligt. Mm. Så att det är inte det här om det är inte skilsmässan som sådan som är problemet, utan det frågan är vad är det jag skiljs ifrån? Så länge som jag skiljs från det dåliga är det bra. Ja. Så att det här är liksom en kallelse liksom till att lära sig att läsa Bibeln så att man förstår vad man läser. Mm. Så att det inte går så att man håller på och läser, men man fattar inte vad saken gäller. Alltså det är samma sak. Vet ni då inte att det gamla människa har blivit korsfäst med Kristus? Vet vi inte om det? Alltså, har vi blivit korsfästa med Kristus? Ja, om vi skulle säga ja så känns det ju nästan som om vi nästan ljög. Har vi blivit korsfästa med Kristus? Är det sant det då? Det syns ju inte. Eller det märks ju inte. Eller vad ska man säga? Liksom. Det är ju svårt att så att säga, tycka att det syns eller märks. Och varför skulle man bli det? Jo, för att syndens kropp skulle beröva sin makt. Så att vi inte längre är slavar under synden. Det var syftet med det. Ja. Jag känner alltid när jag läser de där texterna att alltså det här får man ju liksom, man får läsa det flera gånger, man får läsa det långsamt, man får tänka sig för så man förstår, tänker, vad betyder det nu då? Vad betyder det här? Kan jag utan att det märks vara korsfäst med Kristus? Ja. Kan det vara sant då ändå fastän jag inte märker det? Man tycker att är det någonting man skulle märka så vore det om man var korsfäst. Det är ju så fruktansvärd upplevelse så det är ju inte klokt. Upplever jag det? Nej, det gör jag inte. Men kanske efter ett tag så börjar man se det. Man börjar se att den ena efter den andra saken släppte. Och man kommer in i det nya livet. Man kommer in i ny frihet. Frihet från synden. Ja. Och då kanske man förstår, var det det som hände? Och var det det som hände? Är det det som har hänt? Alltså... man får ju liksom successivt liksom en mer förståelse klart man får. Men det är en väldigt radikal bild alltså, kan man säga, för att man känner sig ju inte korsfäst. Nej. Och ändå är man det. Och vad ska man göra åt det då liksom? Ja, alltså det enda sättet som du kan liksom ta emot en sån budskap är att du tror det. Inte att du känner det. Nej. För att du kommer inte att känna det, hoppas jag. Nej. Att du är korsfäst med Kristus. Utan du kan bara tro det. Mm. Att han har valt
att låta dig korsfästas tillsammans med honom, därför att du har blivit korsfäst för han, för dina synder, liksom genom hans gärning. Ja. Han blev korsfäst, och då blev du korsfäst, och dina synder är korsfästa, så att straffet är utdömt och du är fri. Så när man säger så här, jag har blivit korsfäst, så då betyder det att jag säger, jag har spikats fast vid ett kors. Och sen resultatet är, jag är fri. Men jag skulle säga att jag är ju bunden. För jag är fastspikad till och med. Ja. Så jag är ju inte, ja, men det är min synd som är fastspikad. Mm. Och genom att synden var fastspikad så är inte den längre i mitt liv och håller på att förstöra mitt liv. Utan jag har blivit fri från den. Den kommer aldrig loss. Och den kommer aldrig på mig igen, utan jag blir fri från den. Tack Jesus. Tack Jesus. Ja. Och det är underbart att dvela över orden och meditera över orden på det här sättet. Och liksom se det i alla facetter och djupheter. Men då avrundar vi för den här gången, för då är tiden slut.